Ska nu bege oss till röda mattan, Jenny? Ja, på Guldbaggegalan där kvinnliga skådespelare gick hand i hand för att manifestera mot sexuellt våld och ordfredande. Jag var väldigt berörd. Jag trodde inte att jag skulle bli så berörd, men jag blev fruktansvärt berörd. Att gå där hand i hand, kvinnor i olika generationer, olika kroppar, olika etniciteter och få tillsammans representera en kamp som egentligen inte borde fortsätta alltså att ta liksom 2018. Men vi gör det och vi gör det med stolthet. Det kändes så oerhört starkt att få vara här. Och vi är alla åldrar och olika individer, men vi är ett. Det är vi verkligen. Jag kan nästan inte prata om det. Det var laddat. Det var något av det mäktigaste jag har gjort i hela mitt liv. Det var så mycket kamp och så mycket kärlek och så mycket trygghet kände jag. Det kommer märkas av. Det känner jag absolut att det kommer igen. Vad anser du att det betyder att det får ta som plats även på den här galan? Men självklart, alltså man har ju liksom stämt i bäcken här, så det är klart att Guldbaggegalan summerar ju ett år som har varit, så naturligtvis så ska den också ha en plats här. Jag tyckte det var jätteviktigt. MeToo är viktigt. Hur kändes det när trummorna donade och ni gick hand i hand här? Alltså, det var ju en mäktig känsla. Jag var med på det och då tänker jag inte, alltså MeToo, det är inte bara om skådespeleri, det är ju andra yrken såklart. Så det var ingen tvekan att vara med. Jag hoppas ni att det ska leda till framtida svenska filmer? Oj, men jag hoppas att det kommer till leda till en bättre arbetsmiljö, framförallt. Alltså att man börjar jobba på så här fler verktyg, att men hur ska vi hantera det som det uppstår? Alltså det kommer inte bara försvinna över en natt, sexuella trakasserier och övergrepp, så är det ju. Jag hoppas att det här verkligen leder till stora förändringar. Inte bara bland kända skådespelare. Det är som i alla revolutioner så finns det fruktansvärda missförhållanden som ska åtgärdas. Och då hoppas man ju att de åtgärdas. Jag tycker inte det är så kul med avsidan av det när revolutionen går över till att inte bara hugga huvudet av kungen och sen så adeln och sen så de närmaste vännerna och de som inte är tillräckligt troende. Så som demokratin är hotad över hela världen idag, så tycker jag också att det är viktigt att man håller på de demokratiska principerna. Det vill säga, straff och brott ska ha proportioner. Och man kan inte dömas ohörd. Alla vi som har blivit utsatta och känner folk som har blivit utsatta är bara trötta på att det här fått fortlöpa i så många år. Och jag hoppas att vi äntligen slutar säga, oj men vad tråkigt, han var ju en jättehärlig person, det måste vara otur att det hände just dig. Han är ju sånt geni. Ja precis, att vi slutar geniförklara rövar och börjar bara kicka ut dem, för kan de inte skärpa sig så har de fan ingenting här att göra.